Över. Oavsett. Oavsett. Borde man säga några välsignande ord ännu för det här podden? Mm. Vad sa du? Välsignande ord. Alltså oavsett eller något annat. Något annat, jag vet inte. Att... Ja, vi kan stilla oss och be om hjälp. Mm. Att vara sann. Sårbar och ärlig. Verkliga. Så brukar det förmedlas nog till dem som har anlag för sig själv. Amen, amen. Ja. Vackert ställe, ja. Ja. Ja, men inte det lätt att vara människa ibland. Jag brukar säga att det är nästan möjligt. Det är nästan möjligt. Ja, men det är inte riktigt. Ja, på något sätt, jag har närvaro, skulle jag gärna höra dina tankar kring. Mm. Och hur du tänker på närvaro och vad man kan göra för att vara mer närvarande kanske. Mm. Ja, det passar bra. Men du ställer frågor, tänker ni? Jag ställer frågor och sen kan vi utforska vad som helst som är intressant. Ja. Jag har nu några jag tänkte på i förväg, men mera levande också passar bra. Ja, det blir bra. Men du är mer aktiv då liksom för samtalet. Ja, definitivt. Ja. Men som sagt, det finns inte någon tvingad form att det måste gå till det hållet. Och det måste se ut på det sättet. Ja. Och jag försöker lämna alla förväntningar. Också frågorna, det är förväntningar. Jag försöker lämna dem. Ja. Att det är mer som en... Det, om det behövs. Att det stiger ur närvaro här. Jag tänkte, jag börjar med närvaro. Ja, men hela grejen kan stiga ur närvaro. Födas ur närvaro. Ja, hela grejen kan födas ur närvaro. Ja. Definitivt. Jag ska kolla den här videon funkar. Det insåg jag ganska snabbt när jag började göra de här podcasterna. Att ställa frågor är lätt, men det blir också lite tråkigt. Det blir kanske en bra lyssnarupplevelse när någon har strukturerade frågor, men det är inte lika roligt i stunden. Nej, och det är inte... Det är liksom... Det känns och syns och hörs om man inte talar ur närvaro, om man inte föds här och nu. Då blir det mindre intressant, det blir liksom styrt av kontroll på något vis, så det är inte intressant. Mm. Kan inte kontrollen komma från en klok plats och styra det till ett bra ställe? Eller är den inte kreativ? Ja, det bästa kontrollen är att avstå kontroll. Det är ju en viss kontroll, att man avstår. Mm. Mer rätt. Det sjunker in i närvaro. Så att det som föds får födas ur det tillståndet. En viss nöjrys behövs där. Ja, absolut behövs det. För att du kan inte vara närvarande i den här stunden om du har ödmjukhet. Så då tar du till ditt ego. Som bygger på kontroll och skapar kontroll. Så... Ödmjukhet passar inte vårt ego, eftersom det bygger på kontroll, självtillräcklighet. Så därför föds ödmjukhet i den takt som man så att säga stiger ut ur sitt ego. Ett sätt att stiga ut ur sitt ego är att se det, bli den som observerar det. Finns det något gott i ego? Eller är det helt att... Är du... Ja, det är helt okej vad man är liksom medveten om, att ego inte styr. Då kan du använda de förmågor som ego har. Som du kanske har utvecklat redan från barndomen. Mm. Men de har blivit liksom sån här, ett falskt jag som du inte är medveten om. Och då betyder det att du identifierar det med ditt ego och dina strategier. Mm. Och det betyder att du styrs av en kontroll. Sånt.
i närvaro finns ingen kontroll heller. Vi säger så att det första förutsättning för ett tillstånd av närvaro är mod att avstå kontroll. Det är ganska skrämmande, inte? Ja, därför behöver du, eftersom det är skrämmande, så behöver du få trygghet någon annanstans ifrån än ditt eget ego. Mm. Har du inte det, så kallar du egot till hjälp och identifierar det med egot. Det är ju ett sätt liksom att försöka skapa trygghet med hjälp av egen kontroll. Mm. Ja. Men kontrollen är ju, när det gäller stora saker, det är ju en illusion, den finns inte. Du kan inte kontrollera ditt liv. Nej. Du tror att du kan, men faktum är att livet kommer att visa dig att du inte kan. Förr eller senare. Förr eller senare. Senast på dödsbädden. Mm. Man kan inte dö som suverän. På något sätt kan man ju ta lite riktning, men också det är en på något sätt illusion. Ja, det är egentligen inte något fel på planering och visioner och ambitioner och sånt, men frågan är att hur du, vad de betyder för dig. Är du liksom, är du tvångsmässigt identifierad med det, eller är du hela tiden färdig och låta det gå? Mm. Så då är du inte liksom bunden av din kontroll. Sker din vilja, sägs det. Personligen har jag svårt att, jag kan stundvis ge upp kontrollen. Ja. Men att hela tiden vara närvarande, det är svårt. Så jag lätt blir dragen igen tillbaka i tankarna, i känslorna, i ego. Och att vara konstant närvarande är det som är utmaningen i den färden, upplever jag. Och det är ju frågan om medvetenhet. Egot är ju egentligen inget annat än omedvetenhet. Att om du identifierar dig med ditt ego, så betyder att du ser inte ditt ego. Då är du ditt ego. Men om det uppstår någon som blir medveten om egot, så den som uppstod är den som inte mera är identifierad med egot. Och då är den fri. Den är medveten. Är det möjligt att leva i den platsen konstant? Nu känns det som att man vaknar upp ibland och är borta från ego, och så får man igen den där ytan. Ja, de flesta liksom, det är ju en kamp att min son brukar säga så här att varje morgon kommer han till tro. Mm. Det är egentligen sant att komma till tro betyder egentligen att bli medveten. Yep. Och jag brukar säga så här att egot kan man inte döda eller kuva eller krossa, utan man kan bara titta på det. Mm. Bli medveten om det. Den som tittar är då den som är medveten, som inte mer identifierar med egot. Kyllä. Jag läste din bok här på veckoslutet, den här om närvaro specifikt. Vilken bok var det? Vad heter det? Finska eller vad heter det? Hetkessä, nej vänta nu. Sådana har jag inte skrivit. Nej, no, där i alla fall beskriver den när du är på väg till någon föreläsning. Du är nervös inför föreläsningen. Just det. Och sen hur du i den stunden inser att det är ditt ego som gör dig nervös då. Ja, som skapar, med egna tankar skapar den skräcken. Ja, och sen i någon mening beskriver du att du sen lever i närvaro. Du ända till du ska ha den där föreläsningen och det löser den där nervositeten. Ja. Och det för mig verkar som ett mirakel att kunna leva liksom många timmar i kontinuerlig närvaro. Ja. En jättesvår sak att göra empiriskt, tycker jag. Ja, det är svårt i början eftersom man är så identifierad med sin skräck och sin rädsla att man liksom tar det till sig som en automat. Att när man liksom börjar när man börjar bli medveten om sin rädsla, så är det jobbigt i början för att den är så automatisk. Man ser den inte, den bara händer och tar dig, kapar dig. Du är inte medveten om det, inte i absolut
någonstans. Mm. Så juttun är just den att du liksom innan den gapar dig så ser du att den kommer. Och när du ser att den kommer, rädslan, skräcken, kontrollen, så kan du hindra den. Mm. Bara genom att du ser den. Mm. Då ersätter din medvetenhet den skräcken som du försöker producera. Killa. Så att det är hela tiden, liksom varje stund egentligen ska man vakna upp. Ja. För att vakna, är du inte vaken, är du inte alert, så somnar du. Sant. Och det där att hela tiden vakna upp känns som en, på något sätt, du har en inre klocka som hela tiden frågar sig att är jag vaken, är jag vaken, är jag vaken. Ja. Är det vägen? På sätt, sitt ja, sätt. Men du behöver inte göra det till en sån där krampaktig prestation. Nej. Utan det är mera fråga om att du observerar. Du blir observant. Mm. Medveten om det. Så då, det du är medveten om, det styr dig inte. Utan du avvaktar det, du tittar, observerar det. Och då är du fri. Och då kommer det, liksom, jag brukar säga så här att om vi lever utanför kärleken, utanför medvetenheten, då har vi bara ett alternativ. Det betyder, det vill säga desperation och skräck. Så när desperationen, skräcken och rädslan är en indikator på att vi är på fel ställe. Mm. Så att vi kan lära oss att observera vår rädsla som en barometer på att nu ska jag tillbaka. För att går jag bort från medvetenhet, från kärleken, vart går jag då? Jag går direkt till desperation och skräck. Det finns ingen annan neutral mark. Så använda det som en påminnelse att komma tillbaka. Ja, det väcker upp det eftersom du trivs inte. Nej. Det känns illa att vara i rädsla, skräck och desperation. Det är hopplöst. Så att den försöker fösa in dig till kärlek, tillbaka. Det är dit du hör. Mm. Det känns bra om man gör bra och något mer av sitt mänskliga potential. Därför vi är ett strukturellt kärleksbehov. Kärleken är liksom i vår struktur. Mm. Att stiga vi ut ur den, stiga vi ut ur oss själva. Och då tappar vi bort vår verklighetsuppfattning. Vi tappar inte bara bort oss själva, utan vi tappar bort verkligheten. Eftersom det går att leva i verkligheten enbart där man är älskad. Mm. Trygg. Ja, där känns det bra att leva. Och där känns det bra. Och vi har en inneboende liksom förmåga att känna igen det här i hur vi mår. Och det är en stark barometer och indikator. Mm. Det är bara det att många av oss har levt årtionden i rädsla och skräck. Så att vi har vant oss. Vi ser inte mer. Mm. Vi uppfattar att så här ska det vara. I synnerhet om det börjar en som barn. För du kan inte problematisera din rädsla. Mm. Utan den blir normalt. Då ser du inte mer. Du mår dåligt, men du har ingen tolkning på varför du mår dåligt. Mm. Eller du har kanske, men den är fel. Mm. Intressant att vi har gått så till ett sånt ställe som samhälle. Att bara många lever i en sån plats. Mm. Att det är inte som den här människokroppen och människofärden är inte en ny sak, utan det har varit samma tusentals år. Ja. Och ändå har vi inte helt klurat ut det. Ja. Vi kanske är på väg så småningom. Jag tror det också. Ja. Att det är jättemycket liksom tal om medvetenhet och närvaro. Det sker alltid nog hela tiden, men det sker långsamt. Och platsen det sker i är ju i mig själv. Ja. Världen förändras här i mig, i den mån och den takt jag förändras. Så att, vart ska du gå om du vill förbättra världen? Tror du på det där på ett liksom, rationellt sätt att utom resten av världen blir bättre om jag förbättrar mig själv, eller menar du ett subjektivt? Nej, alltså det är klart att om jag blir medveten, det vill säga bättre mig själv, blir medveten om mig själv, lär mig att leva i närvaro, då betyder det att jag kommer att ha en utstrålning som resonerar i dem som har kapacitet att ta emot. Mm. Så det sprider sig. Medvetenhet och närvaro har en tendens att
väcka medvetenhet också hos dem som är nära dig. Mm. Är du jättelångt ifrån din medvetenhet och din närvaro, så då hör du inte den här resonansen i dig. Du, mm. du hör den inte. Du är liksom analfabet. Så att det gäller att jobba med dem som håller på att uppvakna. Mm. För det är de som har det här organet aktivt. Just det. Inte predika för dem som inte lyssnar. Mm. Har du någonting du nu tänker på som du har top of mind just nu i den här vi lever sen sommaren? Är det de här sakerna du ännu tänker på, eller var rör du dig? Faktum är att om jag blir jättepersonlig här, ja, och liksom blottar min sårbarhet, så är jag hemma från andra sidan viken där. Mm. Där växte jag upp som barn och ungdom. Och jag var ju ett oönskat barn. Så att jag borde inte ha fått födas. Och den här att jag inte egentligen får födas, får leva, blev invävt i mig på ett sånt sätt att jag bar det med mig in i vuxenlivet. Så att det skapade en sån här kronisk skuld i mig. Att jag är alltid skyldig eftersom jag egentligen inte skulle få leva. Mm. Så det här ledde mig sen till att jag liksom stack därifrån barndomshemmet, gjorde en länk på kanske 60 år och utvecklade, liksom rannsakade mig själv och forskade i det här fenomenet. Och sen plötsligt sen så, eller inte plötsligt, men så småningom orkestrerade någon mitt liv på det viset att jag började få en fantasi om att bygga ett eget hem här på bostadsmässan. Och det har förverkligats, det tog 3 år att planera att ta det till sig. Samtidigt som jag egentligen inte unnade mig det. Att det kändes liksom för modigt och för stort. Mm. Skammen och skulden vaknade, att jag liksom är så här fräck. Mm. Att jag drömmer om något sånt här. Men det har förverkligats. Nu sitter jag här, jag har bott här nu en vecka. Det är så nytt, gratulerar. Ja. Wow. Så det jag märker är hur den som har orkestrerat det här har skapat på ett fyndigt sätt en miljö som ger mig motsatta signaler. Att jag får drömma, jag får födas, jag får leva, jag får ta till mig, jag får njuta, jag får ha glädje. Så att jag hela tiden liksom när jag är här så är jag under behandling. Mitt innersta, mitt djupaste sår. Mm. Liksom behandlas genom den här miljön som någon genialt har orkestrerat. Mm. No. Det låter som en bra process. Det är en jättebra process. Läka sitt innersta sår. Ja. Någonting som de flesta skulle vilja, ja, komma till. Och det är så djupt det här såret eftersom det ligger i min, det här, vad heter det? Undermedvetna. Sikia, vad är det på svenska? Fetus. The womb. Nej, alltså den som var i, den som levdes i livmodern. Mm. Vad heter det på svenska? Sikia. No, barnet som växte i din mammas livmoder. Väl. Ja, men det harmar mig att jag kommer på det ordet. No, men i alla fall, det kommer just. Så de här såren går så djupt att de går ända ner i så djupt i mitt undermedvetna. Att det blir liksom en otrolig process som behövs för att jag ska kunna ta till mig kärlek, jag som var oönskad och övergiven. Så att den här processen behöver vara omsorgsfullt planerad för att den verkligen ska nå dit vad såren är. Hur tar den här processen plats? Är det någonting du behöver göra för att den ska ske? No, om jag är här och tittar på det här som vi har planerat och överallt så säger jag liksom någonting som tilltalar mig, någon skönhet.
och någon sån där kärleksfullhet i alla väggar. Så när jag finns här och tar det till mig, så känner jag att allt det här liksom helar. Det blir en signal av kärlek istället för att vara en signal av förstörelse och övergivenhet och ilska som jag var utsatt för som barn. Så att det är klart att jag behöver ha en viss erfarenhet för att jag kan tolka det här skedet. Att det inte bara är ett hus som jag trivs i. Utan jag ser liksom den här oerhörda planen av helande som är vävd hit. Jag ser vad som händer och känner. Och jag kan också känna hur det blir ett visst motstånd i mig. Att ta det till mig eftersom jag inte är värd det. Så att jag får liksom motarbeta det och liksom bli medveten om det. För att kunna ta det till mig. Ibland är det svårt att bara acceptera och säga ja, låta någonting hända. Men ofta borde man göra det. Det är det jag liksom håller på med, att ta det till mig och låta det hända. Våga njuta och våga vara glad och tacksam. Och det är jag nu, jag liksom märker att det har hänt något stort. Vacker miljö brukar påverka nog sinnet. Ja, det gör det. Alltså det är liksom kärlek invävd i en vacker, en skönhet. Det är kärleken som påverkar i skönhet. 60-års länke som fortsätter på sitt sätt, processen. Ja. Jag kom hit tillbaks till att visa svepande på ett helt livsverk, en livsgärning. Och för att liksom utsätta mig för en genialt konstruerad akt av helande i det här. Så att det här är det som jag är inne i just nu, i och med det här hemmet och bygget. Wow. En tillvaro. Ja. Livsverke, hur skulle du beskriva det som tematiskt? Mitt? Ja. Det är jättesvårt eftersom det är så mångfacetterat. Om jag börjar med böcker, jag skriver 38-39 böcker. Föreläst tusentals gånger i Norden, Finland. Utvecklat en sån här ihminen talattavissa fyraårs skolningsprogram som utvecklar skolaterapeuter. Och har haft mottagning sedan slutet på 70-talet, terapimottagning. Så det är jätteomfattande och det är liksom omfattande och mångfacetterat. Jag har svårt att känna, verkligen svårt att greppa det, för det är liksom för stort att kunna formuleras. Men det är, jag har hållit på med det här nu 40-45 år. Vad har du lärt dig om att hela människors sår kanske, eller trauman? Någonting kring det, insikter eller någonting viktigt att tänka på i den processen? För det är många som tror jag bär på något just djupa diverse. Jag liksom brukar säga så här att när jag har suttit på en sån här enorm utkiksplats med en vy in i människans innersta. Så har jag sett där någonting som gör oss alla likadana, trots att vi är alla olika. Och det som gör oss lika, så det är att vi har ett enormt behov av att bli sedda, hörda, bekräftade. Liksom vi längtar efter den blicken som accepterar, förstår och helar. Och den blicken längtar vi efter ända från spädbarn tills vi är åldringar. Det här har att göra med att vi är rakenteellinen, strukturellt kärleksbehov. Att vi saknar den här blicken eftersom vi lär oss älska oss själva i den mån vi tar emot kärlek. Så vi behöver bekräftande blickar för att lära oss att se på oss själva. Kärleksfulla blickar.
Så ganska simpel människokontakt och kärlek, det är en nyckel. Ja, eftersom det väsentliga i människokontakten är just det här att bli sedd, bli hörd, bekräftad. Och det är ju frågan om kärlek, det. Tror du det går att programmera en AI eller dator att vara den lyssnande faktorn i det här? Eller är det mer människokontakt som behövs? Jag tror att vi behöver tilltal liksom på ett djupare nivå än vad en dator kan. Kognitivt kan en dator säkert liksom köta mycket, men det är inte vi saknar den här kognitiva förståelsen, utan det är den här djupa själsliga bekräftelsen. Det är den vi behöver. Och det är den vi jagar efter, trots att vi inte vet vad det är som vi jagar. Så att det är vårt innersta behov. Känner vi inte till det, söker vi på fel ställe. Vi hittar någonting, men det vi hittar visade sig att det var inte det. Så vi vet inte vad vi söker, men vi vet när vi har det. Ja. Känner vi igen det. Så är det. Jag brukar säga så här att ingen vet vad kärlek är, fast alla vet vad kärlek är. Precis. Ja. Japp. Och ord är också begränsade, svårt att beskriva. Ja, de är otillräckliga. De är vägvisare. Men de är inte, det finns ett bra buddhistiskt talesätt. Fingret som pekar på månen är inte månen. Ja. Det är bra. På tal om liksom ord, har du några människor, böcker eller filmer som har varit inspirerade för dig? Kanske främst böcker, tänker jag, men också tänkare som har satt någonting i ord som talat till dig under någon period av ditt liv. Ja, det var Jesus har sagt och gjort har ju förbryllat mig under hela mitt liv. Eftersom hans medvetenhet är någonting så enormt avvikande. Att hittar man liksom till det vad han är, vad han har sagt, gjort, så slutar man egentligen leta efter något annat, för där är allt. Det är liksom tillräckligt att sysselsätta sig ett helt liv med. Jag har ju förstås i olika skeden haft olika tänkare och författare och det ena och det andra, men jag har inte mera. Jag har inte behov att gå till någon guru eller något. Jag slutar med det många år sedan. Funderar på att vad kan det bero på? Kanske det beror på det att när man själv kommer tillräckligt djupt så upplever man inte något hisnande mer genom att läsa andra. Att det finns i en själv. Låter det sen liknande kanske, det som andra säger? Det låter, ja, det låter. Att det finns många olika sätt att formulera peka på månen. Men månen är ju egentligen det som alla pekar på. När du slutar stirra på fingret, vända blicken till månen, så fingrarna blir ointressanta. Ja. Verkligen. Har du någon vana, meditation eller annan så här sätt att när man varje gång försöker hitta tro varje dag, har du någon som hjälper dig att göra det, eller är det bara inbaka till allt du gör? No, jag börjar nog varje morgon med att sitta och stilla mig, be, läsa vissa texter. Små sådana meditativa texter. Och sen blir det liksom, så småningom blir det till det att man kopplar till det liksom hela tiden. Att man lever i ständig bön. Det betyder inte att man rabblar upp något, men det betyder att man liksom lever inför en någon som är mycket större än det själv. Jag kallar det för Kristus. Gud. Men jag är medveten om att det ordet är många liksom motbjudande för många på grund av olika orsaker. Men för mig är det så. Men tänker du på Gud som någonting som är större än dig själv? Någonting som är jag tänker inte på Gud som är
den intuitiva rösten inom mig. Gud är inte någonstans liksom, hit eller dit, utan han är här. Söker du honom där ute så blir du så småningom liksom religiös eller ateist. Eftersom religionen försöker kapa det som inte går att kapa. Och ateisten förnekar eftersom Gud inte finns där vad han söker på. Yep. Han är inte uppe i målet. Nej. Damn. Så det är det enda logiska slutsatsen är att bli ateist. Och det enda hoppet som du har är att du börjar må tillräckligt dåligt. Att du ställer frågan djupare. Till sist. Intuitiva rösten. Ja. Hur särskiljer du intuitiva rösten från de andra tusen rösterna som finns? Man lär sig så småningom, ju mer man umgås med Gud, desto bättre blir man i att liksom särskilja sådana röster som inte är från Gud. Det finns alltid en vila, en ro, en rofylldhet och sanning. Enkelhet i Guds röst. Att man lär sig att känna igen. Går det att lära? Jo, men inte på det viset att du undervisas hur du gör, men att det går att lära sig genom att man lever där. Genom att leva? Ja. Men samtidigt liksom söka. Hela tiden klappa och söka. Intensivt, nästan desperat. Det måste bli så viktigt för dig att du inte ger upp. Sökandet efter kärlek, intuitiva rösten eller Gud. Eftersom det blir många, du kommer att hitta många, många hinder på vägen. Du blir frestad att ge upp. Till exempel blir religiös. Eller ateist. Agnostiker. Att den där, att känna igen den där kärleksfulla rösten inom dig. Att det blir en relation. Det är inte fråga om en kognitiv liksom, lärosats eller någon slags religiöst system. Utan det är fråga om en relation. Att du ingår och hittar en relation som egentligen stiger ur dig själv. Att du lär dig på ett sätt liksom, att leva inför det oförklarliga. Som om det skulle finnas. Ditt förstånd säger ju att nej, det finns inte. Men trots det så kan du lära dig att leva inför en sån kraft, makt. Vad är första steget man kan ta för någon som inte har sökt det här intuitiva? Vad kan man göra nu direkt? Man kan inte, det finns ingenting du kan göra. Du kan bara acceptera när du förs in i lidande. Motgångar, lidande och svårigheter har en tendens liksom att skaka om det på det sättet att det uppstår det här intensiva sökandet. Eftersom din desperation nu blir tillräckligt stor när du lider, då söker. Det är just det här att man liksom mår så dåligt att man måste hitta någonting. Och då nöjer du dig inte med några filosofier eller kognitiva system, tankemönster eller något, utan det måste bli en relation, en kärleksrelation eftersom vi är byggda för kärlek. Du måste hitta det där. Är det möjligt att säga att man kunde hitta någon lugn eller ge utrymme för den här intuitiva, att man inte måste gå och lida för att hitta den? Ingen går ju, yes, jag får nu och lida. Det går inte till på det viset. Nej. Utan ju mer du gör motstånd mot det här, det som är sant, desto mer skapar du lidande genom ditt motstånd. Så då, lidande blir liksom en frälsning för dig. Att du liksom börjar söka det sanna. Det är en signal att titta rätt riktning kanske. Ja, just det. Jag läste någonstans om alkoholism. Är det någonting som du har talat mycket om? Ja, vissa. I synnerhet i början. Jag tänker att det är någonting som säkert många ännu också tampas med. Och jag funderar i din historia. Att vad var det som fick dig att liksom, sluta, kanske? Det är att jag insåg att
att jag liksom fast i det, för att mina det var under studietiden. Min vecka började se ut så att det liksom jag planerade min vecka liksom med tanke på när jag kan dricka och när jag inte kan dricka. Det blev liksom en sån viktig grej för mig. Att jag den strukturerade liksom min vecka. Så när jag insåg det här så insåg jag att det behöver hjälp. Och det här var liksom avgörande för mig att jag slutade medicinera mig med alkohol. Mm. Hur gammal var du? Jag var, tror jag, 27-28. Verkligen? Ja. Ung. Det var medvetande här slags, det var en insikt, märkte det. Ja, det var någon, liksom, någon som helt enkelt tog i mig och ruskade om mig. Jag trodde på det. Så det var liksom, där började liksom mitt tillfrisknande. Jag började liksom söka djupare. Före det hade du alltså sökt i den här spirituella världen? Jo, det hade jag sökt, men liksom inte hittat något. Jag var sån här desperat fumlad. Okej. Hur gamla är dina barn nu? Alltså den äldsta är född 78. Och den mellersta född 81 och den yngsta 84. Mm. Min äldsta son jobbar hos mig. Leder den här utbildningen. Ja. Ser du stora skillnader i generationerna från dina föräldrar, dig, dina barn? Ja, alltså det här uppvaknande ser ut att börja ske tidigare. Mm. Ja, om jag tänker på min pappa som han kommer, han slutar dricka efter att ha druckit 30-40 år. Han slutar dricka. Men han kom aldrig så långt att han skulle ha liksom börjat djupare liksom få insikter om sig själv och sin problematik, sin psykologiska problematik. Mm. Men jag gjorde det. Så att jag gick på ett sätt liksom längre än han. Och sen jag tänker på mina egna barn, så de började kanske åtminstone 10 år tidigare utforska det jag utforskar i 40-årsåldern. Alltså, så att jag vet inte vad det här betyder, men kanske det betyder det att vår mänsklighet utvecklas ändå, medvetenheten liksom utvecklas. Mm. Eftersom den börjar födas tidigare. Inte hos alla, men de som är öppna för det. Jag hoppas det. Ja. Kan man bli för självmedveten? Att det börjar sen sätta stopp från det här normala tillvaron? No, då är det egot som har kapat, gjort det till sitt eget projekt och briljerar med sin medvetenhet. Mm. Vilket det också gör. Ja, det är inte lätt. Nej. Så att du måste alltid vara liksom vaken för att egot är färdigt. Hela tiden färdig att kapa din medvetenhet och göra lite sin förtjänst. Mm. Så att, jag tror att det var Paulus som sa att joka säger så, katsokon ettei kaadu. Ja. Varje dag? Ja, säkert. Hela tiden. Du blir aldrig färdig. Mm. Och det intressanta är att om du vill stiga upp i din medvetenhet, på högre medvetenhet, så finns det bara en väg att gå, det vill säga gå djupt. Mm. Du kan inte komma upp utan att gå den nedre vägen. Mm. Gör du det, blir du religiös eller idealist eller fanatiker som inte har någon självkännedom. Och du kommer att kollapsa förr eller sen. Ja. Du menar möta livet, lidande? Och dig själv, din skugga, din problematik, din svaghet, det är dit du ska. Så i den takt du går dit, går du upp ner och vågar möta dig själv, i den mån stiger någonting i dig högt. Det skapas medvetenhet. Mm. Men då är det inte din förtjänst, du är inte bättre människa. Du är bara en mer medveten människa. Mm. Mm. Bättre och sämre, ja. Hålla den där ödmjukheten verkar vara viktigt. Det är jätteviktigt eftersom om du
om du har en hög medvetenhet och jättestolt för den, över den och skryter med den och blir liksom självtillräcklig och undervisar andra, i värsta fall föraktar svaghet, så är det är ingen medvetenhet. Eftersom medvetenhet alltid för med sig ödmjukhet. En större förmåga att se sin bristfällighet och svaghet. Foster. Yes. Det brukar komma förr eller sen. Ja, att förakta svaghet, det är en sak. Jag har också sett mig själv att jag kan förakta liksom styrka. De som är för dominerande, för starka. Ja. Att de båda motpolarna, svaga och sen jättestarka, så de båda har en sån där. Men om man insjuknar i styrka, vilket du kanske reagerar på, så det betyder att det är egot som sysslar med det. En tvivelaktig syssla. För att en sann styrka föds bara i konfrontation med svaghet. Om du inte vågar eller vill konfronteras med din svaghet, din bräcklighet, otillräcklighet, då föder du en styrka som baserar sig på att man förnekar svaghet. En sann styrka föds i konfrontation med svaghet. Härlig. Ja. Och det är en sann styrka, den kollapsar inte. Eftersom den hela tiden lever i verkligheten. Det är intressant det här människolivet, att vi har medvetande och ego i en sån här dans. Ja. Att det kan det vara det djuriska i det här ego som har styrt av någon orsak, har medvetande nu vaknat till med evolutionen. Eller har de alltid varit ett samspel? Det gör ett roligt inre värld på sitt sätt. Ja, det är egentligen egot som binder oss i den här fysiska världen. Som är oförmögen att stiga in i en högre medvetenhet, det vill säga någonting man inte kan ha koll på. Så därför, ju mer du är bunden av ditt ego, desto mindre kan du ha ett andligt liv, desto mindre kan du ha medvetenhet, eftersom egot inte går med på att tappa kontrollen. Att växa till andlighet förutsätter att tappa kontrollen. Så därifrån kommer de här, att jag pratar om en använt sån här term som himla medvetenhet. Att man blir liksom intuitivt medveten om det oförklarliga. Och då liksom i den processen föds du in i någonting oförklarligt. Oförklarliga. Va? Mysteriet, himla medvetenhet, det är ju det att man är öppen för mysteriet, oförklarliga. Japp. Ja, vad är det nyttan för en människa att utforska det oförklarliga? What's the profit in it? Varför skulle jag vilja göra det? Den här. Varför inte fokusera på det här verkliga som man vill säga nu? Så länge du tror att allt det här som så jagar du efter det oförklarliga här, eftersom du är överidentifierad med din fysiska dimension, med materien. Att det går inte liksom att stiga ovanom materien innan man blir på något vis frustrerad här. Det vill säga lidandet måste liksom mejsla loss dig från överidentifikation med det fysiska. Så att det tvingas dit genom lidandet. Det är inte någonting som vi vill syssla med för att det ska vara trevligt eller något sånt. Utan det blir liksom en jättekrävande process där du egentligen börjar dö åt det här som du har kommit fast i tidigare. Just det. Och du menar att förr eller senare kommer man att lida så mycket i den här materiella. Förr eller senare dör någon nära eller man själv blir sjuk eller vad som händer. Det är så. Det är så förr eller senare, senast på din dödsbädd. Men det kan också hända att du inte ens där vaknar. Utan du är ilsken, arg, aggressiv, accepterar inte. Yeah. Då dör du i en fruktansvärd kramp. Egot vägrar dö. Yeah.
Skriver du ännu? No, jag kan inte säga, jag vet inte faktiskt. Jag har nog en dröm eller en idé som jag tänkte skriva om. Men inte nu i höst. Jag får se vad jag mår och vad jag vill nästa år. Om jag lär. Jättebra. Men jag har en idé. Vill du utforska den idén eller ska vi spara den till? Det har att göra med Jesus. Eftersom jag har irriterat mig över att folk citerar tänkare och filosofer och undviker att nämna Jesus. Som är den största medvetenhet som någonsin har funnits. Så det förbryllar. Vad beror det på? Varför gör du så? Varför känns vi för den största tänkaren av alla? Vad är det som gör det? Så det ska jag vilja lite utforska. Jag har lite gjort det när jag föreläser massa, så jag visar sådana kitövus, vad är det på svenska? Sammanfattning. Sammanfattning eller kristallisering. Mm. Som han var jättefenomenal på. Så jag har lite öppnat dem och försökt tänka på att vad innebär det. Mm. Jag tänkte mer kanske då våga skriva om jag känner att jag har kapacitet att göra det. Och sen när det frågas och tolkas tycker jag de ofta på ett något fel sätt kanske också, missförstås ordet. Ja. Att vad betalar han om egentligen? Ja, det är det. Det här. Han sa mycket mer än vad vi någonsin liksom kunna förstå. Hur skulle du tolka det här? Han talar om att det är svårare för en rik man att komma till himmelrike än vad det är för en kamel att gå genom nålsöga. Vad tror du han talar om i den? Men jag tror nog att du skapar en rikedom med hjälp av identifiering av ditt ego. Så du bygger upp en massiv liksom rustning. Det handlar om ego. Ja, så då är du liksom beroende av ditt ego, hela din massa som egot har liksom skapat. Mm. Så ju längre du går på den vägen, ju större din massa blir, desto svårare är det att se genomskåda det. För att det blir på ett sätt en hel livslängd som du måste ta till dig. Jag tror att det har med det här att göra. Men det har inte explicit med rikedom att göra, utan mer om den här egos. Ja, rikedomen är mer liksom ett yttre uttryck för det vad egot har sysslat med. Och det kan finnas rikedom utan ego också. Det kan det. Det och det liksom, finns. Ja. Då är du inte liksom fast klamrad vid det, utan då är det inget mål, utan det är ett medel. Mm. Så det är helt okej, det finns inget illa i pengar eller egendom. Beroende, men det som avgör är vad det betyder för dig. Japp. Om du skulle våga dig ge råd eller på något sätt advice till unga studerande, nyligen färdigblivna, som vill hitta en bra riktning eller leva ett liv som de kan vara på något sätt nöjda över. Proud att ha levat. Kommer det några tankar kring det sorts råd eller visdomar kring sånt? Ja, råd brukar inte ha så stort värde eftersom de som bäst skapar goda avsikter men inte förändringar. Så att det gäller att lida, att göra alla de misstag du måste göra för att du liksom börjar inse att du vet inte själv. Att göra saker och därmed göra misstag. Ja, våga. Våga vara sann och göra misstag. Och tro på sitt inre. Tro på sina drömmar, för då blir du, när du börjar förverkliga dina innersta drömmar, då blir du hjälplös. Mm. Eftersom du har ingen kontroll när du ger dig ut på marken där det inte finns någon fotspår. Mm. Så tappa kontrollen. Och det kan man göra genom att förverkliga sina innersta drömmar. Det vill säga, vara modig. Ta risken och göra misstag. Mm. Och det leder någonstans. Men kontroll leder ingenstans. Du får det att stampa på stället. Ja. Det är rädsla som styr då. Men om du liksom börjar tro på dina innersta drömmar och visioner och intuitiva aningar, då måste du ta till mod.
För att utan mod vågar du inte, då rädslan tar över. Så att lev modigt. Våga. Vara sann. Och tänk inte på vad andra tänker om dig, utan lita på ditt innersta. Det är vackert, jag tycker. Ja, jag tror att det är så. Jag vet att det är så. Men ofta är det så också att om du ska börja förverkliga dina innersta drömmar, då stiger rädslan och skammet. På scen. Du får säkert tillintetgöra det här projektet. För att du blir så sårbar. När du är hjälplös. Ja. Att våga vara sårbar. Nej. Utsätta sig för sårbar, sin egen sårbar. Och det kräver liksom någon aning om att vara buren. Att det finns någon som du kan ty dig till. Det måste finnas någon aning om en högre medvetenhet, en makt. För att annars är du bara ut, liksom utelämnad för dig själv och ditt ego. Då skapar du kontroll själv. Och då kväver du allt det här som skulle vara födelse. Tänker du att det här är ego och rädsla mot det, att nå den här intuitiva rösten, är det Jesus centrala budskap? Eller har han också andra viktiga medel, så att säga, som han försökte kommunicera? Eller är det här liksom den roten? Jag tror att den här nyckeln är i det att man liksom inser att Gud är inte någonstans dit ut att jag ska ge mig på resan och söka honom. Utan Gud är inom mig, i den intuitiva rösten. Jag till och med skrev i min senaste bok så här, som jag lite hajade till när jag skrev, men jag skrev så här att när jag försökte beskriva människans innersta identitet, jag är Gud inom mig. Mm. Min sannaste identitet finns i min gudomlighet. Det var ju det här som han proklamerade liksom inför judarna, sa att jag och min fader är ett. Och det blev ju liksom orsaken till att judarna ville eliminera honom. Eftersom det var det största brottet du kan göra. Mm. Så att kanske det här, liksom att Gud, Jesus visa för oss var Gud är. Gud är inom mig. Och det här har vi inte fattat, utan vi har skapat religion kring det här att Gud ska sökas någonstans. Ja. 2000 år, vi har inte... Ja. Nu menar du att det känns som en liten skifte kanske. Ja, eftersom religionen kommer hålla på att tappa makten. Och frågan är då att vart ska vi gå? Vart ska vi gå när religionen håller på att nedmonteras? Vart ska vi gå? Kanske det är en utveckling då att vi inte mera... Det har hjälpt mig jättemycket när jag hörde om kyrkofadern Augustinus som ställde frågan på 300-talet att var är Gud? Är han utanför mig eller inom mig? Mm. Och så kom han fram till att Gud är inom mig, men det betyder inte att jag är Gud. Mm. Men däremot betyder det att Gud i mig är mera jag än jag själv. Min innersta identitet finns i Gud inom mig. Så det är genialt liksom upptäckt. Mm. En genial upptäckt. Det är många som... Att den här sanningen är fortfarande på ett sätt oupptäckt. Eftersom vi fortfarande liksom inbillar oss att Gud är någonstans utanför. Och när vi söker honom utanför oss så hittar vi inte honom eftersom han inte finns där. Så att Gud låter sig inte hittas där han inte finns. Ja. Så vart går vi när religion inte finns mera? Kanske inåt? Inåt. Inåt, det liksom finns. Ja. Det är en bit kan man gå. Ja,
Och det betyder att du går inte i någon slags religiös tillvaro, utan du går till andlighet via din psykologi. Att du liksom möter dig själv, blir medveten om dig själv. Mm. Och dina skuggor och din otillräcklighet och alla dina sår du bär inom dig. Så de blir liksom vägen till en höjd. Genom att gå djupt går du högt. Och då kombineras liksom psykologin med andlighet. Skiljer vi åt dem, går vi på villovägar. Både de som sysslar med andlighet, religiositet, ja, och de som bara stirrar på psykologi. Det är sant. De hör ihop. Det är sant. I något skede möter man liksom det ofattbara och då behöver du tro. Ja. Om du bara lever i psykologi. Ja. I något skede så blir det en trofråga. Det skapas en för tunn människobild. Mm. Om du bara sysslar med psykologi, det räcker inte till, eftersom vi har en dimension som är oförklarlig. Mm. Människan är ett mysterium och det ska du bejaka, det ska vi bejaka. Men vi kan inte liksom kapa vårt mysterium och göra det till ett system, det vill säga religiositet. Då går vi också vilse. Ja, kanske internet har nu en roll att spela också i det här uppvakandet. Vi har mycket mer tillgång till. Ja, säkert. Tänkare kanske. Det är säkert så. Men den här iakttagaren, den som iakttar den intuitiva rösten, den som iakttar ego, mm, det är också en del av den här good igen. Ja, tänkare. Det är medvetenhet. Medvetenhet, ja. Iakttagaren. Ja. För det är den som, det har jag stött på tidigare, den liknelsen. Men sen att ta in den där intuitiva rösten, det tyckte jag var vackert. Det hade jag inte tänkt på tidigare. Den kan också ha en viss roll att spela. Det är bra. Ja, det är liksom, det gäller att lära känna igen den intuitiva rösten och ta den på allvar. Mm. Bekanta sig med den. Mm. Och när du lär dig att umgås med den intuitiva rösten, kommer du att märka att du har kommit att umgås med Gud inom dig. Så att vi har tillgång till Gud inom oss genom vår intuition. Och då städas det här motbjudande bort från den andliga världen. Eftersom det finns här i min psykologi. Den är närmare. Inte någon bakre verkligheten. Ja. Det har märkt det att om jag är i ett svårt sinnestillstånd, så lösningen är mycket oftare att gå inåt, inte att försöka lösa det utåt, utan att stanna upp och bara sitta. Exakt. Med mig själv. Så den förändring som sker när du inser saker i dig själv, så den leder till att det yttre löser sig av sig själv. När du får ett problem, en motgång, så jutton är inte den att du nu ställs inför ett faktum att du ska lösa det. Utan jutton är den att du ställs inför ett faktum som du inte kan lösa. Mm. Och då betyder det att du måste liksom öppna dig för något högre. Just det. Det går inte att analytiskt lösa. Nej. Då måste du göra ett kvanthopp. Ett ursäkta? Kvanthopp. Kvanthopp. Ja. Yep. Leap of faith. Ja. Kvanthopp. Exakt. Mm. Har du några passager av säg Jesus som du själv uppskattar? Någon kommer någon av dem till tankarna? Några av hans ord. Ja, det finns ju så mycket. Det är mer frågan om att vad ska man välja. Det beror på kontext. Ja. Ett som jag har använt mycket när jag pratar om skam och skuld. Mm. Jag försöker förstå att vilken är den processen där man öppnar sig för kärlek. Så han sa så här, den som har fått mycket förlåtet älskar åt mycket. Det är helt otroligt genialt sagt. Att, vad är det då att få mycket förlåtet?
Men det är just det att man ser det ofullständiga, blir medveten om det bräckliga, blir medveten om sin svaghet. Befrias till skuld. Jag stannar inte där. Utan tar emot förlåtelse. Så då har du lätt efter förlåtelsen så kan du ta till dig dina svarta sidor. Integrera dem. Och då behöver du inte förakta dem mer än andra. Eftersom du ser dem i dig själv. Du har förlåtit dem i dig själv, så är det lättare att exakt, förlåta. Då lever du i förlåtelsen förstås. Olemisen voima, så hette boken. Ja, no, det är min senaste. Det är den senaste. Ja. Den behandlar mycket av de här temana som jag har talat om. Ja. Och jag tyckte jag läste den pärm till pärm, den var bra. Ja, kiva. Kan rekommendera. Den kommer ut i Sverige nu i höst, tror jag. Just det, så det kommer den svenska versionen. Ja. Vad kallas rubriken på svenska? Det var ju när du frågade mig namnet, så inte hade jag tänkt på namnet. Man tänker ju på innehållet i ja. Boken, inte brukar jag stirra på pärmen. Nej. Det var egentligen liksom ett försök att efter över 40 års erfarenhet inom processvärlden, terapivärlden, så rör jag på ett sätt en slutsats i riktningen mot ledarskap och påverkan ur den världen. Man försöker beskriva, vad betyder det? Hurdan chef är du om du inte leder utifrån kontroll, utan från ett icke-ledande? Det är en jätteintressant tes. Ja. Det är intuitivt att det är rätt för mig, tycker jag. Att... Men det kräver mod. Ja. Eftersom egot vill göra sig märkvärdig. Och en värld var, om många lever i ego, så de vill se planen, de vill se exakt så här exakt. Ska det bli. Därför blir en som leder ur icke-vetande blir föraktad. Eftersom de inte förstår vad det är frågan. Vad är det som händer? Men om du leder ur icke-vetande, då är du öppen för det högre intuitiva vetande. Då skapar du mirakel i ditt ledarskap. Men det kräver mod. Men det behövs också lite mirakel nu, tror jag. Absolut. På människoplan och på absolut. Det här materiella planet på många sätt. Mer än tidigare. Ja. Kanske det alltid har behövts. Visst, men nu är det på något sätt högre, mer på spel, känns det. Ja, nej, vi har mer at stake. Ja, vi har fått massa makt som vi inte kanske är kloka att använda. Nej, just nu. Vi går vilse på ett nytt massivt sätt. Ja. Och ödesdigert. Ödesdigert sätt. Det är sant. Ja. Därför frågade jag i början att hur kan man lära det här medvetande sättet? Kan man lära visdom? Går det att, eller måste vi alla göra misstag för att komma dit? Kan du sänka sig den här kameran? Nej, fan. Jag tittade också tidigare att den hade rört på sig. Ja. Kanske det är meningen att vi ska sluta den. Det kan nog hända. Jag kan svara på det. Jag svarade på det nog tidigare, men i och med att din primära fokus får inte vara på att förändra andra eller förändra världen. Ditt primära fokus måste vara att värna om din egen medvetenhet. Då kommer du att påverka din omgivning, inte med vad du gör eller presterat, utan vad du är. Så då kommer liksom din medvetenhet att spridas i din närmiljö. Det är också i den, där kommer fram igen det där, att våga tappa kontrollen. Ja. Och det är på alla plan. Exakt. Man vet inte hur det kommer att vara. En illusion av kontroll är att jag ska förändra världen. Jag ska förändra andra. Japp. Ja. Det är på något sätt också ett avslappnande sätt, tycker jag, att du inte behöver ha någon kontroll. Man kommer lättare under. Man kommer lite lättare under, känns det som. Ja. Men samtidigt kommer man svårare under, eftersom man måste syssla med sig själv. Och vara öppen sen när det stunden är att nu ska det ske någonting, och det är rätt att ske. Exakt, ja. Så det kräver mod. Låta det komma. Det kräver mod. Och det här är just i ledarskap. Nu behöver vi mod. För att vi går liksom emot den här kontrollvärlden. Mot status quo? Ja. Mot. Ja.
Mod, no, där kan man, det är samma fråga. Att är mod medfött, kan man lära sig? Jag tror att vi alla har mod, men vi använder inte vår mod. Och vår svepskäl blir att jag har ingen mod eftersom jag är rädd. Men det är en illusion. Rädslan kan aldrig vara ett svepskäl för att inte vara mod. Mm. Att mod behövs för att jag är rädd. Mm. Det är inte avsaknad av rädsla. Definitivt. Kokt. Vad tänkte du ännu säga något? Nej. Det lät som en... Men är det någon, var kan man hitta dig online om man är mer intresserad att hitta dina böcker och annat, vad du sysslar med? Ihminen Tavattavis-sidorna. Där är jag ganska mycket och har YouTube-samtal där. Och så har jag en firma som heter Wisdom House. Där jag sysslar med föreläsningar och konsultation och terapi. Men om man är intresserad av... Och sen är jag på Facebook nu och Twitter. Mm. Ganska aktivt här. Skriver aforismer. Många tusen. Mm. Men det här kanske är ihminen tavattavissa. Där finns det mesta av den här videon. Mm. Samtal. Gör du ännu den här podcasten som du nattskedde en gång? Ja. Du höll på att tala. Det är intressant, för du har ändå gjort en podcast själv. Vad lärde du dig från den processen? Så det var i Alfa-TV som jag hade. Kanske det är den du... Det är den jag menar. Ja. Vad du hade Sarasvo och några andra inne. Jag tyckte det var en diskussionsformat. Jo, det var det. Ja. Vi hade 13 avsnitt. Typ nästan en timmes samtal. Utan manuskript. Att vi bara försökte se till. Eller inse vad som vill hända. Men det jag liksom lärde mig var det nya i det var att hur ska jag samtidigt liksom föra samtalet utan att utplåna den andra. Och samtidigt inte utplåna mig själv. Att hur ska det liksom bli en sann dialog fast jag är liksom studievärd. Mm-hmm. Att jag hämtar fram mig själv, mina tankar. Det blev liksom en sån där... Det var lite ovant för mig att göra det. Mm. Och sen blev det liksom alla som jag samtalade med var jätteolika. Mm. Olika världar. Utmaningen blev liksom att förstå den människans värld och samtala ur den. Men jag tyckte om det. Det var intressant att göra det. Ja, speciellt avsnittet med Sarasvo tyckte jag var jättebra. Ja. Och det där du beskriver, dansen, att ta utrymme och ge utrymme, är jätte delikat på något sätt. Ja, det är det. Delikat. Det har att göra med att ha respekt för den andra, men också för sig själv. Att inte utplåna någon del. Mm. Ja, lätt är vi för snälla, upplever jag. Ja. Liksom bara... En uppfostran att vara alltid snäll och ge alltid plats. Ja. Och det är det som är den goda värderingen. Men om det är 100% av tiden så är det inte sant sen mer. Nej, man utplanar sig själv. Ja. Ja. Och ingen är färdig att göra det eftersom det är människa. Då leder det till bitterhet förr eller senare. Ja. Om du bara ger. Inte för. Nej. Ja, verkligen. Då blir du bitter. Ja, exakt. Och den bitterheten kan kamoufleras till typ överlägsenhet eller förakt. Jag är så mycket bättre, eftersom jag ger så mycket. Ja, ja det imiterar någonting vackert, men sen i det är inte den genuina saken. Nej. Då blir det illa. Ja. Utplåna, det är ett dramatiskt ord. Ja. Ja, mycket... Så att säga fallgropar på den här vägen. Därför sa jag att det är nästan möjligt att vara människa. Nästan möjligt? Ja. Men på något sätt låter det allt för dumaktigt. Nej, men det är humoristiskt. Humor.
Det är ju möjligt, men det känns att det inte är möjligt. Det är utmanande. Det är nästan möjligt. Japp. Mm. Att det är så få som hittar den här på något sätt. Ja, det är sant. Villovägarna är många. Ja. Det är inte rocket science, men de finns många och de är, ja, kan smyga på en. Ja. Men det är inte omöjligt heller. Nej, det är nog möjligt. Kanske på 30-40 år händer det ganska mycket. Men... ja, ja, jag vet. Tiden fungerar. Tusen tack för den här diskussionen. Jag har gjort mycket. Vi fortsätter.